Sverigedemokraterna, Örebro län. Välkommen våran partiledare och statsministerkandidat Jimmie Åkesson. Välkommen. Tack. Hej. Ja, Jimmie, nu är vi ute på vår valturné och vi har ju börjat i Luleå och nu är vi i Örebro, så vi har med några platser. Då har vi betat av, det här blev vi har snart gjort hälften. Vi ska göra 54 städer och vi har gjort 22 efter den här. Så vi närmar oss hälften så smått. Det är ganska häftigt. Vi började förra veckan i Luleå och sen har vi så smått arbetat oss ner över landet och nu är vi här i Örebro. Ja. Finns det några som bor i Örebro? Ja, det kommer igen. Har ni det bra? Härligt. Är vi nöjda med den? Ja, nej, vi tar en till. Är det någon som tänker avsätta Stefan Löfven? Ja, det var bra. Det var skillnad. Ja, det är så vi har haft snart 4 år av socialdemokratiskt styre. Och det har ju hänt en hel del under de här åren. Jag tänkte, kan ju sammanfatta lite grann hur du har upplevt det. Ja, men vi har ju haft Stefan Löfvens historiskt svaga rödgröna regering här nu i 4 år och ja, det finns mycket att säga om det och det är väl tur kanske att det har varit en historiskt svag regering så att man inte har hunnit göra så mycket dumheter ändå under de här 4 åren. Men framförallt så tycker jag att den här mandatperioden har präglats av att vi har haft en komplett impotent borgerlighet som inte har varit det minsta intresserad av att agera opposition utan som har valt att sätta sig på läktaren i 4 år. Trots att vi har gett dem chans på chans på chans att fälla den här regeringen, att avsätta den här skadliga regeringen, så har man inte velat göra det. Tvärtom. Det är faktiskt tack vare Ulf Kristersson och Annie Lööf och Jan Björklund och Ebba Busch Thor som Stefan Löfven fortfarande efter 4 år är Sveriges statsminister. Och hade jag varit borgerlig väljare så hade jag varit oerhört besviken på hur de borgerliga partierna har agerat under de här 4 åren. Och jag hade aldrig någonsin lagt min röst på något av de partierna igen. Men det gör det. Det är det. Ja, det är ju så att vi har ju haft en period här av Socialdemokraterna. Det har ju inte funkat så jättebra. Vi har faktiskt haft högkonjunktur under 4 år och ändå som har misslyckats. Vi ska titta lite grann på några vallöften de hade för ungefär 4 år sedan. Lägst arbetslöshet i EU, en skola i toppklass, bättre vård, minskade klyftor. Ja, det var ju precis det man lovade för 4 år sedan. Lägst arbetslöshet i EU, jag kommer ihåg det löftet. Det var det främsta löftet från Stefan Löfven. Han lovade det här för 4 år sedan. Då låg vi på plats 10 i den här rankingen över EU-länder. Idag är vi på plats 17. Vi har alltså inte kommit en liten bit närmare det här målet, utan tvärtom, vi är väldigt mycket längre från det här målet nu 4 år senare. Det är ju ett väldigt stort misslyckande får man säga. När det gäller en skola i toppklass så ett av dem kommer ihåg Gustaf Fridolin när han utsågs till ansvarig minister för just skola och utbildning. Han skulle fixa skolan på 100 dagar, sa han. Det har gått 4 år. 4 år är det mer än 100 dagar. Ett komplett misslyckande. Bättre vård. Vi har i Sverige idag 10-tusentals människor i kö som väntar på operation, som väntar på den vård man behöver. Faktum är att människor i Sverige idag dör i väntan på den vård man behöver. Det är en stor skam skulle jag vilja säga. Stefan Löfven, han har inte lyckats med mycket, men han har lyckats med en sak. Han har lyckats dubbla vårdköerna på 4 år. Det måste vara någon slags världsrekord. Minskade klyftor. Sverige har aldrig varit så segregerat som det är idag. Sverige har aldrig varit så polariserat som vi ser idag. Vi har aldrig haft så många utanförskapsområden. Vi har aldrig haft så mycket människor i utanförskap. Klyftorna i Sverige har inte minskat de senaste 4 åren. De har växt. Klyftorna har växt. Vi kan titta på bara på arbetsmarknaden till exempel och se vilka är det som är arbetslösa i Sverige idag.
Ja, vi har bland inrikesfödda så är arbetslösheten under 4%. Senast jag kollade var det 3,6%. Bland utrikesfödda är arbetslösheten 19,9%. Och sannolikt är det ännu värre än så, eftersom mycket av det här göms ju undan med subventionerade låtsasjobb och sånt som inte egentligen är riktiga jobb, som inte leder till riktiga jobb. Så att situationen är oerhört alarmerande. Vi har klyftor mellan stad och land, där välfärden är väldigt ojämlik över landet. Vi har klyftor mellan rik och fattig, vi har klyftor mellan ung och gammal. Klyftorna i Sverige har växt något oerhört under Stefan Löfvens tid i regeringen. Så att om man nu ska sammanfatta hur man har lyckats så... för 4 år sedan så tänkte jag att jag skulle summera Fredrik Reinfeldts 8 år vid makten. Och då sa jag att det var den sämsta regeringen i modern tid. Och det var det också. Fredrik Reinfeldt lyckades inte egentligen med någonting av det han lovade. Han misslyckades med att bekämpa arbetslösheten. Arbetslösheten sköt i höjden under alliansregeringen. Han misslyckades med att bryta utanförskapet. Utanförskapet växte under regeringen Reinfeldt. Fredrik Reinfeldt han slaktade försvaret. Vårdköerna började växa redan under Reinfeldts tid vid makten. Skolresultaten sjönk till den absoluta bottennivån och så vidare och så vidare. Den sämsta regeringen i modern tid. Och det var då. För sen kom Stefan Löfven och han behövde bara 1 år på sig innan den här välfärdskollapsen närmade sig. Innan välfärdskollapsen stod för dörren. Och jag har summerat Stefan Löfvens 4 år vid makten i ett enda ord, nämligen katastrof. Stefan Löfvens regering har varit en komplett katastrof för Sverige. Ja, då går vi vidare här. Vi har ju en tweet här från Annika Strandhäll. 10 miljoner, vår befolkning växer kraftigare än de flesta i Europa. Är viktigt för att säkra välfärden och pensionerna. Heja Sverige! Heja Sverige! Alltså här var det talat. Annika Strandhäll, hon är socialminister i vår regering. Hon har ett oerhört tungt ansvar för tunga delar av välfärden, inte minst över sjukvården. Och att hon uttrycker sig på det här sättet, det är ju minst sagt anmärkningsvärt. Alltså vår befolkning har växt väldigt mycket på senare år. På 10 år har vår befolkning växt ungefär 1 miljon människor. Har välfärden följt med i den utvecklingen? Nej, det har den inte. Har bostadsmarknaden följt med i den utvecklingen? Nej. Har arbetsmarknaden följt med i den utvecklingen? Nej, det har den inte. Det är inga av våra system som har klarat den här hastiga befolkningsökningen. Och varför det då? Jo, därför att Sveriges befolkning har inte växt för att vi plötsligt har börjat skaffa massa barn här i Sverige. Utan vår befolkning har växt så kraftigt på så kort tid därför att vi har haft en ansvarslös asyl- och anhöriginvandring. Det är själva skälet till att vår befolkning har växt så mycket. Och jag såg siffror bara, jag tror det var i morse faktiskt, som visar att Sveriges befolkning kommer att växa med ungefär 100 000 människor nu per år. 100 000 människor per år. Jag brukar säga att min son, han fyller 5 år i december. Han förstår det här sambandet. Att om det kommer det 100 000-tals människor till Sverige på väldigt kort tid. Och de ska ha del av välfärden, men de kommer inte att bidra till välfärden av olika skäl. Då blir det ju obalans i systemen. Då hänger ju inte välfärden med. Det är ganska självklart. De allra flesta förstår det sambandet. Och det är ju precis så som vår befolkning har växt på senare år. Det är de obalanserna vi ser nu. Det är de obalanserna vi ser i vården, som vi ser i skolan. Det är de obalanserna vi ser på bostadsmarknaden och så vidare och så vidare. Och att en minister med ett så tungt område, en minister i Sveriges regering, kan jubla över det här, kan säga att den här tillväxten är en förutsättning för att säkra välfärd och pensioner. Det är så verklighetsfrånvänt. Det är så dumt så klockorna stannar. Det är skrämmande att man har en sån syn i Sveriges regering idag. Det är så ansvarslöst.
Ja, vi har ett citat till här vi ska titta på ifrån Stefan Löfven. Om man får avslag måste man åka hem, annars har vi ingen ordnad migration. Det låter bra faktiskt. Det var väldigt klokt sagt av honom tycker jag. Stefan Löfven, han brukar säga även en blind höna hittar ett bra korn ibland. Nej, men det här är ju alldeles korrekt. Problemet är ju bara att Stefan Löfven, han är mästare på det här att säga en sak och sen göra tvärtom. Så gör han ju nästan hela tiden. Och det här, Stefan Löfven pratar väldigt ofta om hur viktigt det är med att vi ska ha en ordnad migration och det ska vara ordning och reda och allt vad han brukar säga. Och det kan man ju säga, men om man då ändå inte verkar för det. Som till exempel när Stefan Löfven tillsammans med Vänsterpartiet och Miljöpartiet och Annie Lööf Centerpartiet ser till att 9000 vuxna män från Afghanistan får lov att stanna i Sverige. Får lov att stanna i Sverige trots att de saknar flyktingskäl. Trots att de saknar skäl att vara här. De har fått sin sak prövad en gång. De har fått sin sak prövad 2 gånger. De har fått sin sak prövad 3 gånger. Så får de ändå lov att stanna i Sverige trots att de saknar skäl att göra det. Och de visar ju så tydligt att vi har ingen ordnad migration. Det finns en garant för att vi ska få en ordnad migrationspolitik i Sverige. Och den garanten heter Sverigedemokraterna. Det är den enda garanten för det. Ja, det är så att vi har ju också en egen politik här. Vi har ju 4 stycken fokusområden. Och de får du säga, för det var en grannpansar där som jag hoppas kan få tyst på innan vi fortsätter. Tack. Ja. Vi har ju 4 stycken fokusområden. Vi har en riktig sjukvård. Ett Sverige som håller ihop. Migration på rätt sätt. Ett tryggt Sverige. Ja, det här menar jag är det viktigaste just nu. Välfärden är oerhört viktig. Trygghetsfrågorna är oerhört viktiga. Frågan om hur vi långsiktigt ska kunna hålla ihop det här landet, integrationspolitiken, är oerhört viktig. Så att det här är det jag vill fokusera på. Det är det här som är det viktigaste nu under de kommande 4 åren och för väldigt, väldigt lång tid framöver. Och vi kan börja med hälso- och sjukvården. Hälso- och sjukvården är oerhört ansatt. Jag sa tidigare att vi har 10 000-tals patienter i Sverige som har väntat alldeles för länge på att få den vård de behöver. Och det är ett faktum att i Sverige idag 2018, landet med de kanske allra högsta skatterna i hela världen, så dör människor i vårdkö. Vi klarar inte av att ge medborgarna i vårt land ens den mest grundläggande välfärden, ens den mest grundläggande tryggheten när det handlar om liv och hälsa. Och det är skamligt, det är fullständigt oacceptabelt. Så ska det inte vara. Och då måste man fråga sig, varför ser det ut så? Ja, vi har lägst antal vårdplatser i hela EU per invånare. Lägst antal. Framförallt nu under sommaren här så har vi kunnat se hur vårdplatser får stänga. Vårdplatser står tomma till följd av personalbrist. Och det är väldigt märkligt. Vi befinner oss i högkonjunktur och ändå klarar vi inte välfärden. Ja, problemet är att arbetsvillkoren inom vården och omsorgen är så usla så att människor väljer att arbeta med andra saker. Eller så väljer man att arbeta i andra länder där arbetsvillkoren är drägliga. Och då måste vi se till så att vi får humana, schyssta arbetstider i den svenska välfärden. Att vi får bort sånt som oregelbundet skiftarbete där man först arbetar förmiddag ena dagen och sen arbetar man eftermiddag och sen arbetar man natt och sen arbetar man eftermiddag och förmiddag och natt och så har ni förstår. Sånt som fullständigt trasar sönder vardagen för helt vanliga människor som idag arbetar i välfärden. Som drar helt undan förutsättningarna för att ha ett fungerande liv vid sidan av sitt jobb. Och på samma sätt måste vi bli av med delade turer i välfärden där man först jobbar halva passet på förmiddagen, sen är man ledig mitt på dagen och sen jobbar man resten av dagen på eftermiddagen. För en del passar det säkert att jobba så, men för de allra flesta så omöjliggör det ett normalt familjeliv. Sånt måste bort. Vi måste få fler att jobba med.
som finns i välfärden. Alla dessa tusentals människor som arbetar ofrivillig deltid idag i välfärden måste få en möjlighet att jobba mer. Möjlighet att jobba heltid. Det pratas ofta om hur vi ska kunna bemanna välfärden framöver. Och det här är ett sätt att använda, utnyttja de resurser, den kapacitet som redan finns i verksamheten. Det handlar ju om personal som redan finns i omsorgen, som finns i vården, men som inte får jobba så mycket som de vill. Låt alla i offentlig sektor som vill jobba heltid också jobba heltid. Då kan vi, om man tittar på hur det ser ut, så pratar vi alltså om alla de som jobbar ofrivillig deltid, och vi låter dem jobba heltid istället, så pratar vi alltså om 20-25 000 årsarbetskrafter. Det är alltså potentiellt 40-50 000 fler händer i den svenska välfärden. Och det är inte särskilt dyrt. Det är någonting som vi kan få på plats ganska snabbt. Att det är en väldigt viktig reform vid sidan av andra mer långtgående reformer om att staten måste ta ett större ansvar för hälso- och sjukvården, specialistsjukvården och så vidare. Men framförallt arbetsmiljö, arbetsvillkor i hälso- och sjukvården är helt avgörande för. Det spelar ingen roll som när Stefan Löfven nu lovar att vi ska utbilda fler. Stefan Löfven säger att han ska utbilda 14 000 fler sjuksköterskor, specialistsjuksköterskor, läkare och så vidare de närmsta åren. Ja, men det spelar ingen roll hur många han utbildar om man inte vill jobba i vården. Det spelar ju ingen roll hur många utbildningsplatser han lägger pengar på om de utbildningsplatserna ändå inte fylls ut med studerande. Vi måste börja i rätt ände, och i rätt ände det är arbetsvillkoren. Schyssta, humana, värdiga arbetsvillkor i vård och omsorg. Det kommer att skapa en avsevärt bättre välfärd totalt sett. Sen har vi tryggheten. Det brukar heta att Sverige har aldrig varit tryggare. Sverige har aldrig varit tryggare. Visst är det härligt? Faktum är att det där är ju kanske en av de största bluffarna vi har i debatten idag. Därför att otryggheten växer. Vi tittar i Brottsförebyggande rådets trygghetsmätningar till exempel, så kan vi se att otryggheten breder ut sig. Otryggheten i Sverige ökar. Och det finns en siffra i Brottsförebyggande rådets siffror som sticker ut extra mycket, och det är när det gäller landets kvinnor. 23% av Sveriges kvinnor säger att de är rädda för att gå ut av rädsla för att utsättas för brott. 23%. Det är alltså nästan var fjärde kvinna i vårt land som är begränsad i sin vardag på ett sådant sätt så att hon inte väljer att inte gå ut när det är mörkt. Och så ska det inte vara. Ingen ska begränsas så i sin vardag i Sverige. Utan det handlar om rejäla satsningar på polisen. Rejäla satsningar på fler poliser, bättre arbetsvillkor för polisen, högre lön för poliser i yttre tjänst, behörigheter och verktyg för polisen så man får möjlighet att göra det jobb man behöver. Det är den ena delen. Den andra delen handlar om skärpta straff. Att vi ser till att de allra grövsta brottslingarna, att återfallsförbrytarna hålls inlåsta avsevärt längre än idag. Så att laglydiga, skötsamma medborgare kan känna sig trygga. Att vi ger brottsoffer i vårt land upprättelse. Upprättelse, om man utsätts för ett brott så har man en okränkbar rätt till upprättelse. Men det får man inte idag när vi har en situation med 2/3 eller straffrabatter, mängdrabatt på brott. Låt oss säga till exempel att man utsätts för en våldtäkt i Sverige idag. Begår du en våldtäkt, då får du ett straff. Begår du 10 våldtäkter, då kan du få mängdrabatt så du får de sista våldtäkterna gratis. Är det inte ett fantastiskt system? Jag tycker det är fullständigt absurt att det ser ut på det sättet som det gör. Självklart måste det systemet avskaffas. Självklart måste det vara så att straff alltid står i rimlig proportion till det brott som har begåtts. Så att en satsning på polisen och hela rättskedjan, en satsning på skärpta straff
och en allmän satsning på att skapa ordning och reda där samhället på allvar tar tag i organiserad brottslighet, gängkriminalitet och så vidare. Det är precis det vi behöver idag. Ja, de säger nu att man vaknar upp den 10 september och märker att det är 3 stycken rätt så jämnstora partier. Och vi är en utav dem. Då finns det ju 2 herrar du behöver ha en... Ja, du behöver få det till. Ja, det behöver man ju. Svensk politik har ju blivit sån att vi... Den här gamla ordningen som vi alltid har haft, eller i alla fall på senare år har haft med 2 väldigt tydliga block och ett vänsterblock och ett högerblock som står emot varandra. Den ordningen finns ju inte längre. Utan svensk politik spretar väldigt mycket mer idag. Problemet med det är ju att det blir svårare att styra landet. Det blir svårare att hitta majoriteter i riksdagen. Det är svårare att bilda regering. Och då gäller det att vi, framförallt vi stora partier, är beredda att ta ansvar för den situationen. Att vi är beredda för att ta ansvar för det valresultat vi får. Att vi är beredda att ta ansvar för den dom som väljarna kommer med den 9 september. Och vi har sagt, ända sedan vi kom in i riksdagen för 8 år sedan, att vi är beredda att samtala med alla. Vi är beredda att förhandla med alla partier. Vi är beredda att samarbeta med alla partier i riksdagen, förutsatt att såklart vi får någonting tillbaka i proportion till vår storlek. Och jag tycker det är det ansvarsfulla, det nyktra sättet att se på den här situationen. Medans, vi kan titta på nästa bild här till exempel, när de andra partierna är väldigt måna om en sak framför allt. En sak för de andra partierna som är viktigare än allt annat. En sak som står över alla vallöften, alla visioner, alla sakfrågor. Det allra viktigaste för de andra partierna, det är att Sverigedemokraterna hålls utanför inflytande. Och jag tycker det är så ansvarslöst. Jag tycker det är så fruktansvärt ansvarslöst. Och det kom en undersökning igår, tror jag, som väldigt tydligt visar att den här inställningen, den går inte längre i samklang med vad väljarna vill. Det är fler väljare i Sverige idag som vill att de andra partierna ska samtala och samarbeta med Sverigedemokraterna i frågor där man är överens. Det är fler som vill att man gör det än att man inte gör det. Och det är för att väljarna förstår det här. Väljarna vill ha ordning och reda. Väljarna vill inte ha kaos i politiken. Väljarna vill ha ordning och reda i politiken. Och då duger inte det här som Ulf Kristersson säger. Att jag tänker inte samarbeta med Sverigedemokraterna. Jag tänker inte samtala. Jag tänker inte samverka. Jag tänker inte samregera. Ja, det är ju vad han vill. Jag vill inte samarbeta med honom heller. Men det är inte det som är intressant. Det intressanta är ju hur ser verkligheten ut. Och det är det vi måste förhålla oss till. Och verkligheten, ja, den ser ut så här att Ulf Kristersson har egentligen 2 val. Om det är så att Ulf Kristersson tänker byta regering som han har lovat den 9 september. Och han har lovat att man ska byta regering även om de borgerliga partierna blir mindre än de här rödgröna. Ja, då finns det egentligen bara ett sätt för honom att göra det. Ja, han har 2 val. Antingen så samarbetar han med Sverigedemokraterna eller så samarbetar han med Socialdemokraterna. Det är de 2 val Ulf Kristersson har. Och jag tycker att han i varje intervjusituation kommer så lätt undan med den här frågan. Han svarar inte. Vi vet inte vad vi får. Ulf Kristersson är skyldig oss svaret före den 9 september. Vem väljer du, Ulf Kristersson? Väljer du Åkesson eller väljer du Löfven? Det förtjänar väljarna att få veta. Ja, avslutningsvis här, vi har ju en hel del bitar vi ska gå igenom. Jag tänkte på de som inte har bestämt sig för att välja Sverigedemokraterna. Har du något råd eller någonting du kan ge som hjälp? Ja, jag har det. För jag tycker att politik man kan göra politiken väldigt svår om man vill. Jag tycker att just nu så håller framförallt de övriga 7 partierna på att göra politiken oerhört svårbegriplig, oerhört komplicerad. Där vi vet inte riktigt vad partierna egentligen tycker, därför att man strävar så mycket som möjligt efter att likna varandra. Eller efter att likna oss till och med. Eller så strävar man hela tiden efter att vara otydlig i just regeringsfrågan. Vad får vi om vi röstar på Ulf Kristersson?
Innebär en röst på Ulf Kristersson och Moderaterna egentligen en röst på Stefan Löfven? Eller är det egentligen en röst på Annie Lööf? Det vet vi inte. Och det är samma sak med en röst på Stefan Löfven. Är en röst på Stefan Löfven, är det en röst på Socialdemokraterna? Eller är det en röst på Miljöpartiet? Är det en röst på Centerpartiet? Vi vet inte. Och det är klart att då blir många väljare väldigt osäkra. Det är svårt att veta hur man ska hantera. Men politiken behöver inte vara så komplicerad. Jag menar att det egentligen är det ganska lätt. Därför att om man tar sig tid att läsa en tidning eller två. Man kan titta en stund på tv-nyheterna. Man kan ta en promenad i staden där man bor eller överhuvudtaget se sig omkring i samhället. Och så kan man fråga sig själv om man tycker att det är bra. Man kan fråga sig själv om man är nöjd. Är man nöjd med hur Sverige ser ut idag? Är man nöjd med att det brinner bilar var och varannan kväll och att vi har den här extrema segregationen, den här extrema polariseringen? Att vi har dessa utanförskapsområden som vi ser idag, att det växer fram parallella samhällen. Är man nöjd med att människor i Sverige 2018 dör i vårdköer? Är man nöjd med att skolresultaten fortfarande är alldeles för låga och så vidare? Och så vidare, ni förstår vad jag vill komma här. Är man nöjd med det? Ja, då kan man fortsätta rösta på de gamla partierna. För det är faktiskt deras förtjänst att det ser ut som det gör. Det är de som har skapat det här samhället. Men om man inte är nöjd, om man inte tycker att Sverige mår riktigt bra idag, om man inte är nöjd med allt det man ser omkring sig, om man vill ha en förändring, om man vill ha en förändring på riktigt, då finns det faktiskt ett riksdagsparti bara att rösta på. Och det partiet är Sverigedemokraterna. Och svårare än så behöver det egentligen inte vara. Ja, då vill vi tacka er i Örebro för att vi fick komma hit. Stort tack till dig, Jimmie Åkesson. Tack så mycket, Jonas. Blivande statsminister. Tack så mycket.